Hallå alla fiskare, om ni minns förra året så startade jag en insamling. Vi sparade ihop dryga 70 000 kronor och så köpte vi det här sälstaketet. Ett sälstaket, det är ett stålnät som man kan sätta i en trång passage till ingången av en vik. Just det här sälstaketet donerade jag sedan till Stockholms stad. Den här viken som ligger bakom här heter Bihagsmar. Det har alltid varit mycket fisk som har lekt här. Och beståndet i den här viken, det har väl varit absolut helt okej. Men det kanske inte har varit något verkligen att hänga i gran. Men nu har det här sälnätet varit uppe sedan förra våren. Och vi har fått in den första provfiskeinformationen. Exakt. Niklas och Andy var ju här igår och i förrgår. Och de fick prick 100 gäddor på 16 spötimmar. Alltså 8 timmars fiske, 2 personer. Så det är ju tätare än byviken då. Sen kan man väl säga att det här, din insats här, det ledde ju även till, det var ju en på regeringskansliet som såg den där filmen du gjorde och det ledde ju till ändringar i viltskadeanslaget. Så nu kan man ju använda viltskadeanslaget och köpa såna grejer. Det har vi ju gjort i år, vi har köpt in sälskrämmor och nät. Och hur mycket pengar rör sig det om? 3 miljoner. Årligen? Ja. Så där hör ni, alla ni som var med och gav en swish till det här projektet, köpte något av betena. Den här lilla summan som ni betalade in har alltså blivit till 3 miljoner årligen som kan användas till såna här saker. Och det som vi tittar på nu som är väldigt viktigt att veta, det är att vi har ju det här exemplet på byviken Utö där det verkar ha fungerat väldigt bra. Det är jättemycket fisk i en vik som annars skulle varit störd av säl, men det behöver ju inte vara likadant på samma ställe att man får samma svar varje gång på behandlingen, så att man kan väl säga att vi vill ju bevisa här nu att det här är en bra åtgärd. Ja, absolut. Vi var ju här nu när våren var 2021. Då gjorde vi ju ett spöprovfisk här och då var det ju inte alls så mycket. Jag minns inte nu, men det var ju liksom inget särskilt. Det var ju fisk, men inte så jättemycket. Så det är ju en dramatisk ökning. Alltså det är ju mer än en fördubbling lätt. Alltså det är säkert ökning med 70%. Och sen har vi ju nu jättemycket abborrom här inne, men det är ju dagens projekt. Ja, så där ser ni. Det lönar sig att vara proaktiv och göra olika fiskvårdsinsatser. Och det kan också löna sig att hoppa på tåget och göra lite helt crazy idéer. Ett bete i garaget som man känner att ja, det här kanske kan inbringa några slantar och bli till något bra. Det blev till 3 årliga miljoner. Och förhoppningsvis så är gäddorna skyddade här inne i Bihagsmar nu. Och det är som sagt, det är en väldigt fin vik, den här trånga passagen här utanför, det är ganska djupt, det är ganska kargt. Men när de kommer in här så blir det som en grundpotta sen, det är där inne det leker mycket fisk. Och som Henrik var inne på, det leker också mycket abborre där. Det är ju ett fredningsområde här också sedan 2021. Och sen ägs det av Skärgårdsstiftelsen och förut var det ju som en marina här. Och den flyttade ju Skärgårdsstiftelsen när de tog över och, jag tror det är bra också. Så de som hade båtar där förut, de har ju båtarna där borta nu. Så det var ju massor med bryggor och båttrafik här. Men nu är den ju liksom helt ostörd. Mycket bra! Återigen, stort tack till alla som bidrar. Stort tack till alla som har tittat på det här klippet. Nu ska vi ut och göra ännu mer nytta i ett annat spännande projekt. Vi syns!